Katrina and Frederick. They've done their job. They're moving on. There's a new hero in town. He's Canadian. He's married. He's got a baby son. He's a taco lover. Our new ungdomspastor! Nej, jag fick inte så väldigt mycket till, men jag lovar att det är någonting jag kan. Så jag gläder mig väldigt till august, då vi kan turnera och jag tycker att det ska bli sinnsykt gøy. Vi snackas. God sommar.